Arenastaden är en stadsdel som erbjuder en storslagen vardag. Här ligger Sveriges nationalarena, ett av landets modernaste hotell och Skandinaviens största shoppinggalleria. Många av landets ledande företag har redan hittat hem i Arenastaden. Nu är det dags för nästa kända varumärke att inta arenan. Välkommen SCB! Under 2017 och 2018 kommer 4400 medarbetare att flytta in. Företaget slår ihop sina verksamheter från tre adresser. Våra förväntningar på vårt nya kontor är förstås skyhöga. Jag tror att för att vi ska klara av att möta framtidens utmaningar så behöver vi inte bara förändra vårt sätt att arbeta. Vi behöver också ha förutsättningarna för att kunna förändra vårt sätt att arbeta. Strax in till pendeltågstationen byggs ett av Sveriges största kontorsprojekt. Det är 7-14 våningar högt med 72 000 kvadratmeter kontorsyta, 600 konferensrum och plats för 4400 medarbetare. Projektet är ett samarbete mellan Fabege och Veidekke, två av branschens största aktörer. Tillsammans är vi med att bygga SCBs framtida kontor. Och vi gör det med stolthet. Fabege och Veidekke har skapat förutsättningar i projektet genom att samverka. Det bygger på att vi är nära varandra, vi bidrar med varandras kompetenser. Samarbete med Fabege har ända från första mötet efter sommaren 2014 varit väldigt tydligt uttalat att vi ska göra det här tillsammans. Vi har en gemensam ambition att hitta metoder och arbetssätt som passar bra för båda parter. SCBs nya kontor består av tre huskroppar. De liknar varandra i sin gestaltning, men samtidigt har var och en sin unika prägel. Som tre olika personligheter i en familj. De moderna, stilfulla husen binds samman med glasövergångar som underlättar samarbete och främjar spontana möten. SCBs nya kontor har en mycket ambitiös miljöprofil och strävar efter att uppnå miljöklass BREEAM Excellent. Det är en certifiering som täcker hela byggprocessen. För att uppnå BREEAM Excellent planerar vi hållbara lösningar som bland annat solceller på taket, snålspolande kranar och en lummig takträdgård med många olika växter. Att bygga SCBs kontor kräver 2000 fönster, 5 mil golvsockel, 47 000 kvadratmeter gipsväggar och över 1000 engagerade medarbetare. Varje detalj och varje person är viktig för helheten. För det här projektet jobbar vi med involvering där vi har kunder, projektörer, produktionen samt hyresgästen involverade där vi tillsammans hittar bästa lösningar när det gäller funktion, produktion och kvalitet naturligtvis. Det här är mer än bara ett kontor. Det är ett av Sveriges största kontorsprojekt på senare tid i en av norra Europas modernaste stadsdelar. Tack till alla er som tillsammans är med att förverkliga projektet. Och grattis SCB!